80 leran och vet om. Modernized by his partner. Att Timmerman och gatan. Så ej. This one burns. Nice. They don't wear well on the interior. Only six. Too bad, it's modernized. Wow. We got company. Ska ni ut? Ja, jag ska ner. Ner? Dörren. Går den inte igen riktigt? Nej. Jag har inte igen. Mycket knepigt. Ja, hur får man igen den då då? Nu måste du ha åtgärdat. Bor du här? Ja, jag bor högst upp. Är det bra för föreningen att bo i? Ja. Trevliga och så. Ja, det är fint här. Ja. Man måste ju höra med någon som bor här. De säljer den här lägenheten. En våning. Jag såg den. Så man inte köper den här grisen i säcken. His partner. I think I'm gonna go to something.